Tja och välkommen till en ny video. Idag ska jag, min granne och Mio, vi ska, ja, äta det där. Starka nudlar. Starka nudlar. Mm. Gött. Det känns väldigt starka. Och det är ju sås och krydda. Så vi ska börja nu. Nu börjar vi. Är de varma? Är de varma, Mio? De var jättestarka. Men de ser god. De är jättegod, men lite för starka. Fast jag tog bara ett strå nu. Jag ska ta lite mer. Det är så starka. Jag åt nästan upp allt. Du klart typ in i munt. Ja, de var ju lite starka. Men dock. Nu ska jag. Bränns lite runt läpparna. Alltså kan du inte se i som näsan. Du har inte näsan. Jag vill. Du trodde att det var jättetajt. Det var så tajt. Det blir bara skakar och skakar. Det är bra om man håller kvar mjölken i munnen och det är bra. Oh my god.